Tjena allihopa och välkommen tillbaka till Octopath Traveler. Vi ska fortsätta där vars vi avslutade del 1 och vi är Alfie tror han heter, apotekaren, som ska bege sig ut i världen. Och jag fick ju reda på i slutet av förra avsnittet att alla de här 8 karaktärerna som man spelar eller kan spela har alla sina separata äventyr, men kan även bindas ihop med varandra. Så jag kan gå ut i världen, försöka hitta upp de andra karaktärerna och de kan joina mig i mitt äventyr, vilket är, tycker jag är helt... Ja, det är så coolt. Så vi ska helt enkelt ta reda på vad vi ska göra. Vi har ju våran karta här. Vi är ju nu level... Ja, du ser, som sagt. Alla är ju som rekommenderar level 5, så det är ju lika att jag liksom går upp i level innan jag börjar leta upp. Men som sagt, världen är stor. Här är jag nu och liksom... Ja, jag har en del utforska i alla fall. Så, jag trodde inte jag kunde öppna den här. Nej, precis. Jag måste ha någon av de andra 8, de andra 7 på mitt lag för att jag ska kunna öppna den. Det är frågan. Jag hade behövt... köpa lite saker som potions och lite annat. Men alltså fortfarande, det är så snyggt. Det är så jäkla snyggt. Bakgrunden, liksom stilen, allting. Alltså det är så enkelt men ändå så pass avancerat. Jag vet inte, det är... Oh, side stories. Okej, lite så här side quest då, med andra ord. Help the people of the realm using the power of path actions. There may be more than one way for... Okej, spännande. Ja. Alltså, det är så snyggt. Åh, hur mycket har jag? 2,7. Kan jag sälja någonting? Har jag någonting jag kan sälja? Nej, det var ingenting som var... Satsa på nå. Jag vet inte om det är värt den. Nej. Kör om jag säljer de här. Fan, jag kanske kommer ångra mig. Nej, jag kommer behålla den. Men jag hade behövt faktiskt köpa ändå en bättre yxa. Så jag tror jag ska satsa på... Så jag får hoppas att jag hittar... någonting annat. Någonting jag kan tjäna pengar på i längre fram. Okej.
can I feed my kin if my nest comes up empty? Ja just det, jag fick ju skills. You will increase the... Amputation, ja, det lät ju ganska groteskt. Bara för det så vill jag lära mig dem, så då gör vi det. Min journal. Oj, tjena. Alfin, Fearin, Hanit, Ophelia, Cyrus, Tressa, Olberic och Primrose. Det fanns som inget sätt att öppna... Så vi ska ta oss ut härifrån då, helt enkelt bara kolla. Kan jag inte zooma in? Nej, jag kan zooma ut kan jag göra. Det hjälpte inte mig mycket. Sorry, det var jag spann. Let's see what you got. Here goes nothing. Here we go. Here we go. Bring it on. Exan gjorde ju lite mer skada i alla fall. Here we go. Bring it on. Here we go. Ba-ba-da-ba-da. Det är lite Final Fantasy, alltså det här finish, man klarar fighten, så var det där Final Fantasy soundet lite grann här. All right. Vilken jävla attack. Here we go. Tjena. Jävla, ska jag amputera det grovjäkeln. Bring it. Så. Try again. Ha! Ja, vad snyggt. Nej, jag fick inte komma ner dit. Ja, men nu. Ja. Synd att man inte kan springa. Let's see what you got. Here goes nothing. Cool off. Here we go. Here goes. Here we go. Here we go. Bring it up. Here we go. That's what I'm talking about. Så ja. Ja, okej. Okay. Jag gick upp i level 5 direkt. Jag kanske var level 4. Det kommer jag ihåg. Sweet.
Bara det där då. Mm-hmm. Ja, jag vet inte faktiskt, vi tar oss. Det finns en kista här. Solkast. Snygg. Bring it on. Bring it on. Bring it on. Kom igen då. Here we go. Bring it on. Here we go. Nej, missar jag. Åh, kom igen. Icicle. Cool off. Here we go. Here we go. What's the big shucks? Shucks. Bring it on. What the shucks? Alltså det var då ingen lek att liksom... Alltså även liksom tidig level, alltså det är svårt att få ner dem. Jäklar. They are not fucking around här inte. Kista, kista. Let's see what you got. All right. Hade jag inte min... Känns som att jag har dåligare vapen på något sätt. Bring it up. Kom igen. Here we go. Try again. Nej, jag ska nog bege mig hem igen. Alltså liksom det är, jag ska, det går inte att ta sig någonstans härifrån. Se hur långt jag klarar mig. Så långt klarar jag mig. Here goes nothing. Here goes nothing. Ja, så är. Bring it up. Here goes. That's what I'm talking about. Det gick lite smidigare. Jag vet om jag fall var den där känslig mot, men fan heter det. Var den där svag emot. Så jag klarar mig. Ja, vi ska se då. Greeting to ye. Ja, skit ner dig, gubbe. Ja, jag gick inte att prata med inte. Hello. Ja, det har jag. Jag vet inte.
Nej. Bor inte jag här? Hej. Fact is. Okay. Jaha, kunde ta mig där också. Vad ska du säga? Fan är mina grejer? Nej. Ah, ja. Ta ändå. Kit. Det känns som att jag kommer träffa henne igen på något sätt. Av någon anledning. Ja, okej. Okay. Ja, jag vill dit upp. Jag vill ha den i kistan. Förbannade geten. Here we go. All right. Here goes my death. Den jävla suck. Here we go. That's what I'm talking about. Snyggt. Jag blir nästan stolt över mig själv. Det är så att man ökar HP i alla fall när man går upp i level. Det är ganska snabbt ändå, måste jag säga. Ja, vi är väl så nära. All right. Kom igen nu. Hur många... Nej, det är hela sig själv, den jäkla... Jävla snigel. Lilla snigel. Kom igen. Känns som att jag inte behöver hålla på och smacka på den här hur länge som helst. Seriöst? Bring it on. Bring it on. Here we go. Here we go. Bring it on. Here goes. Ja. Try again. Vad seg den är.
Jag tycker inte heller den där Icicle gör så mycket skada på den, så jag tycker att det liksom är någon så här typ wow-effekt av något slag. Ja. Odds of ends. Okej. Okay. Alltså... Oh, det är så snyggt. Woohoo! Sweet! Alltså det här är ju coolt. Ja, var ska jag? Känns som att jag kan stöta på precis vad som helst här. Ah, ja, okej. Okay. Som till exempel den här. Okej, okay, den gjorde skada. Kom igen, kom igen, kom igen. Yes! Ooh! Snyggt om jag får säga det själv. Okej, okay, då vet man att man inte är för långt bort. Så att man inte klarar av fienderna. Men det här med att hålla på hela sig själv är ju inte... Nu har inte jag någon för S för min... Ja, får hoppas att hitta någonting här längre fram. Men kom igen, precis innan. Bring it on. Ja men kul, nu har jag två stycken då. Mister. Så länge klarar jag mig. Kom igen, kom igen. Ja! Level up! North Pass to Boulder Fall. Quarry Quest Clear Book. Gör en ny save där bara för att... Fan ska vi egentligen? Jag ska ta mig. Beautiful. Tror jag får gå via grottan här. Det var ingen grotta. Jag ska ta mig dit och träffa en av de andra. Så, det var inte så svårt. Frågan, hur tar jag mig dit?
säger, jag vill ta mig dit. Det verkar gå någon gång där. Om man liksom kollar precis att det verkar vara någon grottingång där. Men jag tror jag måste ta mig dit för att sen kunna ta mig ner. Alltså, är det här typ Java-folkets bebisar eller? Väldigt bra healing på dem där i alla fall, så mycket kan jag säga. Ja, vad folkets bebis. Jag kan inte tänka mig något. Kom igen, kom igen, kom igen. Det är så här, kolla. Känns som att jag måste tillbaka ändå. Jag tror jag ska över dit, så ska jag upp. Wanna tangle, huh? Det är så kul. Kom igen nu, kan vi ta oss vidare nu? Skämt åsido, för fan. Kan jag få spara bara snabbt. Tack. Jag gillar den där lilla boosten man kan ha. Okej. Nu är vi nog på väg till ett annat samhälle. Hoppas jag i alla fall. Men så är jävligt långt fel bort. Jag blev less på de fåglarna. Here goes nothing. Den var ju väldigt dålig. Ja, okay. Here we go. He
Kom igjen, da. Så. Jag går snart upp i level 7 redan. Men det är väl så, de första typ 10 levelna är jättelätta. Sen får man kämpa som tusan för att kunna ta sig vidare. Så vi hinner ta oss till. All right. Till den där stan där borta. Here we go. Here goes. Jag gör inte jättemycket skada så att. Here we go. Here goes nothing. That's what I'm talking about. Level 7. Så har vi. Aha. Ja men titta, titta. Okej, det här kan bli väldigt intressant. Okej, det här avsnittet blev i princip bara fighting för att ta oss från min hemby till Clifton Falls, tror jag heter. Boulder Falls. Och här kanske vi kommer att träffa på Ferion, som är en av de 7 andra karaktärerna. Och slå samman. Så det här blir en snabb del 2. Så fortsätter vi då resan vidare och få börja utforska det här lilla samhället då i del 3 helt enkelt. Så att vi avslutar där och ses igen i del 3. Det här är riktigt roligt. Ha det så bra. Ciao.